Så, det verkar som att allting är igång och fungerar. Jag hoppas att jag hörs klart och tydligt också. Det är jag som är Anton i alla fall. Jag hänger på Twitter en del och där heter jag Transylvanlig, om någon känner igen mig där. Jag har tänkt att vi ska spela Undertale, som är ett väldigt roligt rollspel som är gjort av en och samma person. Och jag var väldigt skeptisk till det här först när det kom, för jag trodde att det bara skulle vara massa konstiga skämt, men sen så upptäckte jag att det var väldigt hjärtlig humor och kul spelmekanik. Så jag har börjat gilla det här spelet väldigt mycket och jag hoppas att ni också kommer göra det. Så nu klickar jag upp det. Så. Börja med en liten bakgrundsberättelse här. Hej chatten, kul att ni hör mig och hälsar mig välkommen. Det är kul att få vara här i alla fall. Jag hoppas att ni kommer tycka att det här spelet är roligt. Lika roligt som jag tycker att det är. Och även att ni tycker det är kul att se mig spela det. Jag har spelat det här spelet innan och då försökte jag spela spelet som en pacifist. Det finns, utan att spoila för mycket, man kan få olika slut i spelet. Jag lyckades inte få det allra bästa slutet. Jag hamnade på det neutrala slutet för att jag misslyckades med några grejer. Men ens nästkommande spelomgångar kommer att påverkats av hur man spelade innan. Så jag har ingen aning om hur det här kommer bli. Jag tänkte, som ni ser här, så har jag en save som är vid slutet och den ska jag ta bort nu. Och chatten, ni får komma på lite roliga namn som karaktären ska heta. Den har inget definierat kön, så ni får hitta på vilket namn som helst eller hitta på könsidentitet i karaktären hur ni vill. Så kommer några förslag i chatten, ska vi se vad vi får fram. Ja, nu fick jag i alla fall heta som innan. Jag trodde jag fick byta namn. Ja. Spelet börjar här i alla fall och som ni ser, det har väldigt retro design på det här. Väldigt inspirerat av spelet Earthbound. Nu påpekar den lite här vad jag gjorde förra spelomgången här. Så vi får se om jag lyckas bättre den här gången. En ganska sund förvarning. Skaffa vänner eller så blir du miserabel för alltid. Tutorial. Okej, tack. Jag kan bara säga att musiken i det här spelet är helt underbar. Ni borde kolla in om ni kan lyssna på det på egen hand, för eller framförallt spela spelet själva. Mm.
just den här delen av spelet är inte den roligaste. Men jag hoppas att vi kan avsluta den ganska snabbt, även om det inte kommer bli en speedrun. Det är lätt för oss här. Linnea, jag vet inte. Jag tror att det ska finnas stort omspelningsvärde i det här, verkar det som. Men jag har bara orkat spela igenom det en enda gång. Tanken är att jag ska köra igenom det ordentligt en gång till. Och det som är värt att påpeka i det här spelet att man kan spela igenom spelet utan att döda en enda varelse om man skulle vilja det. Och det är lite det jag tänker sikta på nu den här gången också. Nu går vi in i stridsläget här. Bara en träningsdocka. Och här ser vi att det finns olika alternativ på vad man kan göra. Det alternativet är skona sin fiende. Och det kan man inte göra riktigt än, utan man måste vidta någon slags handling först. Nu väljer jag att prata här. Då kan man att check brukar finnas alltid. Och så finns talk. Och då väljer jag att prata med den. Ja, den verkar inte vilja snacka med mig. Och nu får man glad över mitt val. Vi ser det här pusslet då, om vi kan lösa det. Nu blir det en strid med lilla Froggit. Ska vi se här då om jag kan göra någonting. Jag kan välja att antingen ge den en komplimang eller att hota den. Jag provar att ge den en komplimang först. Ja, det är ju fint. Yay! Vi ser 0 XP och 0 guld. Och det är, det är, om man spelar igenom spelet som pacifist så kommer man avsluta spelet med att vara på level 1 och ha 0 XP. Så enkelt är det. Här var det en spikbro här. Ja. Ja, jag ska spela snällt. Det är tanken. Jag tycker det här spelet är ett spel som är kul att spela snällt. Och jag är för snäll för att spela spelet som Mundo har upptäckt. Det här kan ju inte vara bra. Eller? Mobiltelefon. Ska vi se om vi kan göra någonting. Ja. Vad snäll. Ska vi? Ja, det gör vi. Oh.
Ja, det är väldigt hjärtvärmande det här spelet. Okej, så blir vi uppringda en gång. Ja, det här grodan sitter inne på visdom som jag tänker följa. Jag ska visa så mycket nåd jag bara kan. Tack, One of Four. Jag hoppas att jag är det i alla fall. Jag försöker vara det. Ska vi se här. Den här gula markeringen i det här namnet visar att den är redo att skona. Jag behöver inte göra någonting för att den ska vilja ge med sig i den här striden. Så jag väljer att visa den nåd. Så då vann jag. 0 XP och 0 guld. Jag kan meddela att min flickvän tittar och hon har sagt att jag ska säga att hon har donerat 50 kronor. Jag hoppas att hon kommer donera mer, men det behöver hon inte. Ska vi se, jag har fått en godisbit, Monster Candy. Och det här gillar ju jag. Lakris är ju djävulens påfund. Tycker jag. No shame. Okej, här har vi en likadan. Den är som inte... Okej, nu har han ökat sin donation. Ska vi se, hur skonar vi den? Ska vi se vad som händer här då? Nej. Nej just det var ju så här man gjorde där. Vad dum jag var. Så, aha, det är en strid nu också. Men om jag provar att ge den en komplimang igen. Den blir ändå smickrad oavsett. Och nu kommer det, nu måste jag akta mig från dens attacker. Det här stridssystemet är väldigt kul. Vi kommer få se mer av det sen när det blir lite svårare. Ja, nu fick jag 2 guld i alla fall. Jag ser mycket folk som skriver att lakris är gott. Jag håller inte med er. Ni har fel. Ja, nu får vi välja här vilken smak vi gillar. Jag minns inte vad jag valde förra gången. Är det kanel som är min favoritsmak? Ja, vi säger det. Ja. Sorry, Linnea. Too late. Ja. Ringer igen. Alltså, hon är så söt. Okej. Det var en ganska bra rekommendation där. Ska vi se här. Just det. Det här är en ganska kul lösning på det här pusslet. Som ni ser här så ska man följa den här stigen som ligger så här. Så man ska gå ner här. Nej, nu gjorde jag fel. Just det.
Jag är en jävla noob. Den här är redo att skona, men den här måste vi göra någonting för att den ska bli villig. Provet ger en komplimang. Och man ska försöka akta sig från de här pelletsarna som flyger mot den. Det gör man ju med piltangenterna. Nu ser vi att nu kan båda skonas, och då gör vi det. Nej. Ja, får vi göra om det här igen. Ja, vi får ge komplimanger till båda två. Så ska vi akta de här små flugorna. Oj, nu fick jag en på mig. Och det här spelet kommer bara bli svårare och svårare ju längre vi kommer om vi väljer att ta pacifistvägen. Det ska tydligen vara väldigt svårt att ta den pacifistvägen, tycker det många. Jag har lyckats ta mig hela vägen, men jag fick ju inte... Jag lyckades... Det var ju en person som jag inte lyckades bli ordentligt vän med bara. Men annars så gick det ganska bra efter mycket försök. Yes! Äntligen! Åh, titta, det är en brulépudding. Den är redo att ge upp med en gång, ser vi här. Ja, ja, det är sant. Ja. Nej. Ja, bra. Ja, man måste... Nej. Du ska stå där. Jävla sten. Och här har vi en till brulépudding som vi väljer att skona. Det är fullt av udda humor i det här spelet, kan man säga. Det snackas mycket om att ens karaktär fylls med determination hela tiden. Hör ni musen? Den här nu igen, jag har glömt bort vad den heter. Ja, det är så man gör när man låtsas att man sover. Säger Zeta. Ska vi göra det? Nej. Okej, vi kanske måste det. Har du gun yet? Yes. Okej. Okay. Napstab Luke, just det. Vad ska vi göra då? Vi kan flirta med den, kan hota den eller muntra upp den lite grann. Vi kanske kan muntra upp den. Jag älskar den här låten. Nej, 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 nej. Den ser lite gladare ut i alla fall. Vi kan flirta med den. Obekväm jag var. Kanske en cheer igen då. Men det är ju bra. Vi kanske kan göra den ännu gladare.
Ja. Det gråter fram en glad hatt. Eagerly awaits your response. Okej, okay, we can cheer igen då. Vänta, jag ska kolla bara här nere först. Ja, oh, just det. Ja. Jag tänkte jag ska köpa spindelbakverk här. Spindelnätet. Jag älskar den här humorn. Ja, nej, jag gick dit. Four spiders of spiders. Ja, jag är skyldig. Ja, spiders kan vara viktigt i framtiden, men jag ska inte spoila någonting. Åh, vilken fin. Ska vi se om vi kan sluka den hel. Vi kan prata med den tror jag först. Here for your health. Ska jag prova dinner först. Då är det så här. Den ger en hint att man ska äta de gröna. Nu är den redo att bli skonad. Ja, det stämmer. Very helpful, eller it's bad. Jag tycker nog du. Det var hjälpsamt. Längre. Toriel igen. Ja, det är sant. Man har det lite krånglig inventory management i det här spelet. Man har ett visst antal slots och man får lämna ifrån sig saker hela tiden. Just det. Vilken obehaglig. Ska vi välja, ska vi reta den eller ska vi inte reta den? Vi provar att inte reta den. Ja. Att vara snäll lönar sig. Stirrar rakt igenom mig. Här hade vi den. Så finns det lite andra grejer här runt omkring, men jag struntar i dem. Prova att trycka på den här. Jag ska bara läsa här också. Nej, inget händer. Man märker att fiendetyper har vissa sätt man kan hantera dem på. Read this.
I don't care. Oj. Just det. Den här... Han vill ha lite tid ensam. Eller den här. Så den här hade en helt annan taktik för att man skulle kunna ta sig an den. Och nu kan man välja att skona den också. Ja, det kan jag, Linnea. Jag är 25 år, jag bor i Göteborg. Jag är jurist. Men jag är dessutom gamer. Spelat sedan jag, så länge jag kan minnas i princip. Sen dess att jag satt bredvid min farsa när han spelade NES. Och jag sa åt honom vad han skulle göra när han spelade. Jag spelar allt möjligt. Allt från brädspel till retrospel och modernare spel. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra här, så jag försöker fokusera lite. Det är samma taktik här nu. Nej, nu kan jag skona den, kom jag på. Nej, så jag har spelat mycket tv-spel och dataspel genom en uppväxt. Nu vet jag inte riktigt vad jag gjorde här. Om någon i chatten har tips på vad jag ska göra så säg det, för jag har glömt bort vad man gjorde här. Just det, så här var det man gjorde. Jag ser, decided to pick on you, och jag väljer att inte reta tillbaka. De vill egentligen inte bara att de är egentligen rädda och väljer att retas för att de själva är osäkra och rädda för att bli retade. Tydligen. Och nu är jag lite slarvig här, men... jag har ju lite spindelbakverk. Ja, tack Jakob. Då ska vi se här. Nej. Hela spelet är väldigt mycket i den här svartvita designen. Jag vill inte spoila för mycket, men jag tycker att det finns en poäng med att de ser ut som de gör. Om jag berättar det, då skulle jag spoila för mycket. Så jag tycker ni ska spela och ta reda på det själva. Just det, den här vill ju vara ensam. Då får jag göra så här. Att jag tar dinner med vegetoiden. Och den gröna, om ni såg det så gick min health bar upp när jag åt den. Lala, just be yourself. Då är den färdig också. Ja, också lite julmust här. Jag tycker att det är ett bra initiativ i chatten. Jag tycker fler människor ska dricka julmust. Har vi massa mat att käka här. Oj, nu fick jag en smäll samtidigt. Vi gör så här att vi äter den andra också. Då är vi färdiga med den. Ska vi se vart var den gröna nu då?
downloada den här. Ska vi se om vi kan gå hit och kolla vad som finns här. Ja, Toriel verkar inte så jävla skrämmande, men... Oops. Jag vet inte varför jag har den. Jag kan lika gärna använda den. Jag kommer inte använda den då, men jag kan ha den redo ifall... Jag vet aldrig när man behöver en kniv. Följer efter fårmamman. Kan spara vi. Ja, det var ju väldigt sött hus det här. Ja, titta vad han har gjort till mig. Nail pile. Titta, det är så gulligt det här. Okej. Så här. Han har så coola leksaker. Ja. Sova. Åh, fint. En tom foto då. Okej. Fast inget mer av intresse här kanske. Toriels dagbok. Åh, vad dålig. Ska vi se här då vad det här är för rum. Okej, det kan vi inte gå in då antagligen. It's you! Där har vi vattenkorven. Ja, det ser verkligen ut som en korv. Vad nu det kan vara. Ja, då sitter ju Toriel. Oh, herregud, vad mycket det kommer samtidigt. Säga va? För det är det jag vill komma hem. The home which we named home. Ja, just det. Har vi kungen Asgore
som alla säger är väldigt farlig, men alla kallar för, vad hette? Ja, nej, jag har glömt bort vad de kallar honom. Ni får se det själva. How to exit the ruins. Ja, men jag håller fast vid att jag vill komma härifrån. Okej. Okej, då vet vi hur varmt det är i alla fall. Usch, vad äckligt. Och här har vi pajen. Vägen då. Kör ner på trappan. Nej. I don't think so. I'm a bad child. Hey, Bamse Claus. Kungen heter Asgore. Monsterkungen alltså. Ja, nej, men vi fortsätter. Okej. Okej, då ska vi se vad vi kan göra. Vi kan snacka lite med henne. Man ska vinna striden. Eller man kan använda fly. That is right, go upstairs. Okej, man kanske måste göra det här. Jag ska inte slåss med henne. Se om det går bättre för mig den här gången istället, eller om jag måste börja om. Ingenting jag kan använda.
Har någon i chatten något tips? För jag har glömt bort fan vad man ska göra med. Jag provar att slåss. Nej, det var inte så man skulle göra heller. Jag trodde den skulle säga åt mig nu att det inte var så här jag skulle göra. Just det, nu såg ni de här grejerna, de undvek mig. Ser du, de vill inte träffa mig alls. Toriel vill inte slåss med mig, verkar det som. Akta på er, ur vägen. Så jag är på rätt väg nu i alla fall. Nej, det gick inte heller. Om någon har något tips så får de jättegärna komma med det. Jag tror att man ska slå henne igen. Ska jag prova det? Jag gör det. Det hade ju någon effekt. Om man använder den här då. Okej. Alltså det fighting-systemet är väldigt mycket att man ska interagera med den här lilla skärmen som dyker upp nu. Ja, det, jag ska spara. Nu kommer det två textrader av punkter där ju. Ja, nu kommer det tre. Tack, Jakob. Sparing into eternity. Jag kan inte ens prata med det. Jag ska skona den in i oändligheten. Kom igen, gå in och likea nu då. Så att Jakob kan slänga iväg lite pengar till statsmissionen. Jag tycker alla ska passa på och skänka pengar till dem. För de gör ett väldigt bra arbete för människor som hemlösa som lever på samhällets marginaler. Så att de också kan få lite trevligt här nu i juletiden för de som firar det. Jakob slänger hundringen precis så som jag slängde den här pinnen nyss. Det tar ju lite tid det här som ni ser. Hur länge ska jag hålla på med det här? Vad är oändligheten egentligen? Ja, skönt. Äntligen. Vad jobbigt det måste vara att bli skonad. Thank you.
Ja, Toril har bara ens eget välbefinnande i åtanke här. Men det är ju inte det vi vill egentligen. Vi vill ju komma hem till vårt riktiga hem. Spoiler-härskaren tydligen. Nu ska vi se, nu har vi väl kommit ut i ruinerna tror jag. Yes! Nu börjar spelet. Det är alltså bara en enda person som har gjort hela det här spelet. Och det blev utsett av Game FAQs forum till tidernas bästa spel. Och det vann över Ocarina of Time. Och alla fansen till det spelet blev helt sönderkränkta av att det här spelet vann. Men... från och med nu så kommer jag hänvisa till att det här spelet är världens bästa spel. Så ni vad som rörde sig bakom oss nyss? Nej, jag ska inte säga någonting. Ja. Det här är alltså, ni kommer ju att märka vem det här är alldeles strax. Han pratar bara i Comic Sans i alla fall. Och han heter Sans. Han är en soldat i monsterarmén. Eller han har flera olika jobb, men det här är ett av dem. Han har misslyckats med att göra en port så att vem som helst kan gå igenom den ändå. Det där laggljudet är Sans som pratar. Så gömmer vi oss bakom lampan. Och nu kommer Papyrus. För han pratar bara i typsnittet Papyrus. Ja, det är det som är det viktigaste här spelet, att man ska ha vänner. A skeleton! Synd om stackars Papyrus. Hehehehe.
Jag älskar honom. Kolla, han flörtar med mig. Ja, de här snabbarna. Vi ser om jag kan göra något mer. Just a conveniently shaped lamp. Ja, den har precis samma form som jag har. Kan vi göra någonting här? Okej. Okay. Jag tror också att Papyrus har ett gott hjärta egentligen. Den här musiken är jättemysig tycker jag. Den är lite, nästan lite julstämning på det här stället också. Det här är grejer som jag sparat från min förra spelomgång eller någonting. Jag är lite osäker, jag minns inte. Yes. Call me. You decide not to call. Ja. Nu har vi dem här. Jag har lite strul här bara så jag försöker fixa. Ta en sekund. Så, så. Papyrus kanske. Ooh, vad kan det här vara för någonting? En snödrake? Det är det, Snowdrake. Ska se om vi kan göra någonting. Okej, vi har förelämpat den. Okej, det gillar den inte heller. Jag kan häckla den. Ja. När vad jag än gör så blir den arg på mig. Kan skratta åt den. Nej, nu tror jag vet vad jag ska göra. Jag ska berätta ett skämt för den. Då är det en isordvits. Oops.
då så kanske vi kan skratta. Nej. Kanske vi kan berätta ett skämt för den. I've heard that one. Nej, fy fan vad elak jag är. Jag är ju hemsk. Hör ni det? Jag är hemsk. Så, nu ska jag försöka vara lite mer delaktig i den kommenterande biten här. Den här hunden är ganska värdelös fakt. Vi ska se här. Vi ska klappa hunden. Det har jag ju lovat att jag ska. Jag ska klappa hundar. Okej, vi ska följa det här rådet. Står vi bara still. För om jag hade rört mig så hade jag blivit skadad och det där svärdet som åkte förbi. Ska vi försöka klappa den istället. Kolla vad glad den blir. Så står vi still igen. Pet. Ja, Doggo has been pet. Nu är den redo att skonas. Den är ju helt förvirrad av det här. Someone's been smoking dog treats. Det var så sans också. Special attack. Ja, just det. I stridsläget, ljusblåa saker, de är ofarliga. De ska man stå still när man ser. Men om man rör på sig, då tar man skada. Imagine a blue stop sign instead. Okej, det var ett bra tips. Ska vi se om jag kan komma åt den här skylten och se vad som står på den. Ja. Is överallt. Ja, jag visste inte att jag hade en bra streamingröst, men tack så mycket. Hello, I am a snowman. I want to see the world, but I cannot move. If you would be so kind, traveler, please. Take a piece of me and bring it very far away. Yes! Jag tror att man... om man tar med den här till slutet av spelet så får man någon belöning för det. Men man kan även... jag ska bara kolla här. Här är ju biten av snögubben. Man kan äta upp den om man vill det. Kommer de dödliga pussarna här. Väldigt läskigt. Okej. Han lyckas sappa sig själv. Det är ganska dålig design på det här pusslet som de har gjort åt mig. De vet ju
De misslyckas ju med att hålla hemligheten bakom det, så jag kan bara följa spåren här. Så, nu är färdig. The next puzzle will not be easy. Och nu har Sans gjort nästa pussel. Gammal utklädningsdräkt på sig. Battle body. Isn't my brother cool? Jo, det är han. Jättecool. Åh, oh, här är ju den här... Det är en kanin, va? Den säljer glass. Det är en ice cream. Jag köper lite ice cream av honom. Jag ska köpa lite mer ice cream, tänker jag. För det kan vara bra att stacka upp på lite... healing items. Alltså man blir jättelätt kär i både Sans och Papyrus. De är jättehärliga och varma karaktärer. Och det var det. De var ju en av anledningarna till att jag fastnade så mycket i det här spelet. För att jag skrattade verkligen hjärtligt när jag spelade. För det är väldigt sällan man gör det när man spelar spel, tycker jag. Nu för tiden. Men det här spelet är verkligen helt underbart. Och här finns det en boll. Jag vet inte riktigt varför den är där, men... ska vi se här... There's a camera hidden inside this lump of snow. Okej. Okay. Snöboll. Snowdick... Nej, jag kan inte. Men vad finns här nere då? It's a hole. Human. Okay. Monster kid word search. Jag kunde bara gå förbi deras puzzle. Jag behöver inte ens lösa någonting. Ja, det är ett ganska bra hinder att låta någon klara av ett korsord eller något, någon ordjakt eller så. Which is harder, jumble eller crossword? Jag tar crossword. It's the same solution every time. To solve the horoscope. Ja, oh, Papyrus har lämnat en lapp här åt oss. Ja, oh, han älskar spaghetti. Kan jag säga. This spaghetti is a trap. You'll be so busy eating that you won't realize that you aren't progressing. Knowing the mouse might one day find a way to heat up the spaghetti. Ja, Jakob, jag sparar. Det här är frusna spagettin. Ja, det är fast fruset i bordet.
Mikron har inte ens en... Den är inte ens kopplad till gren uttag. All of the settings say spaghetti. Ja, jag brukar alltid gå och klicka på den och se om någonting händer. Warning, dog marriage. Okej, hundäktenskapet. Åh, oh, titta! Där har vi en lesser dog. Titta vad söt den är. Allt jag kan göra är att klappa den. Oj, den lyckas ändå skada mig. Jag kanske kan klappa den ännu mer, för som ni ser, halsen blir längre och längre. Den är överupphetsad, eller uppspelt, kanske rätt ord. Kolla, ser ni hur långt huvudet kommer att bli längre och längre här nu? Jag vill göra det bara för att visa er hur högt det kan bli. Om jag inte lyckas dö för att jag är ofokuserad. Ja, kolla. Nu ser ni halsen blir bara längre och längre. Excited noises. Vi ska se hur lång den kan bli. Det kan bli väldigt lång. You have to jump up to pet the dog. Den attackerar inte ens längre. Den vill bara bli mer och mer klappad. There's no way to stop this madness. In the realm of the clouds. Shows no signs of stopping. It cannot hear you. Vi fortsätter klappa den. Nu kan ni se att huvudet börjar kika ner lite där i hörnet. Där uppe. You can reach Lesser Dog again. Vi ska se hur långt vi kan ta det här. Fortsätter lite till. Kan man se tungan här igen på den. Nu är det som en lång korv. Oj, nu börjar huvudet bilda en slags yta tillsammans med pratbubblan. It's possible that you may have a problem. Japp, jag vet. Så klappa dog i en halvtimme här nu. Ska se hur långt vi kan ta det här om någonting händer. Jag vet att den ska gå ner i botten. Svansen är helt galen. Jag tror inte att det här händer på riktigt om man klappar hundar jättemycket. Men jag rekommenderar att ni inte prövar det här. Okej, nu når det nästan marken här. Jag tror att den kommer säga stopp här någonstans. Ni får se till om ni börjar tröttna på det här. It's unpettable, but appreciates the attempt. Okay, lesser dog is learning to read. Ah, det var bra. Okay, jag kan inte ta det längre än så här. Eller? Provar.
Vi ska klappa den här hunden tills den är någon slags midgårdsorm. Sträcker sig runt hela jordklotet. Lesser dog is whining because it can't see you. Jättekulligt det här. Men om du kommer ner under textrutan kanske du kan se mig igen. Frågan är om den kan bli så lång. Jag tror helt ärligt att det tar slut här. För den borde ha kommit ner under textrutan nu. Så jag väljer att skona den nu. Hoppas att alla förstår varför jag gör det. Den har blivit färdigklappad för idag. Hej då, Woven. Ja, just det. Här ger han mig någon karta här. Klick. Nej, men hunden var ju jätteglad. Den uppskattade det väldigt mycket, tror jag. Ja, nu kommer de. Hundriddarna. If you smell, identify yourself. Den låten är skön. Oj då. Här har vi hundarna. Dog Amy, Dog Arissa. Ska vi se om vi kan roll around. You smell like a weird puppy. Oj. Dogs may want to re-smell you. Ja, nu tycker de att jag är helt okej. För att jag luktar som dem. Oj, jag måste hela mig här nu. Ja, det gick åt helvete. Nu dog jag. Corey, stay determined. Då kör vi om från där vi sparade. Frågan är om när vi måste göra det här igen. Ja, nu kommer den igen. Men vi klappar inte den lika mycket den här gången. Larver. Nu kommer hundarna igen. Nu kommer lukten. Då börjar vi igen med att rulla oss i smutsen. Don't touch my hot dog! He means me. Den är väldigt svår att undvika, tycker jag. Dåliga på det här. Men kolla, nu dog jag igen. Ja. Nu får vi köra en riktig ska jag verkligen ge mitt bästa för att klara det här. Ni får ge mig alla tips ni har. Så länge sedan jag spelade det här.
Oj, nej fan. Nu gjorde jag det fel. Jag klantar mig. Men jag provar att göra så här. Och det gick bättre. Jag tror de att jag är en liten hundvalp. Jag tror att jag är en bortspruggen hundvalp. Ska vi se om jag kan petta dem. Pet by another pup. Ska vi klappa den andra hunden också. Dog that pets dogs. Amazing. Så jag bara står still här nu. Nu är båda redo att bli spärrade. Och det här var hundäktenskapet. A new world has opened up for us. Okej, ska vi se här. Vad det här är för någonting. Ganska lätt pussel. I left it. Ooh, the home cooked pasta. Han är så snäll egentligen. Han är bara missförstådd, tror jag. Ja, du är väldigt förträfflig, du Papyrus. Det är tur att Sans har dig. Ja, det här hörde vi. Just det, ska vi se här. Hur var det man gjorde det här nu då? Svårt. Jag ska se vad det är. Ja, ah. Ah, nu kommer det svåraste pusslet. Okej, röda är opasserbara. Elektrisk, okej. Okay.
bli ett väldigt svårt pussel med andra ord. Det finns hur många färger som helst. Åh, herregud. Åh, det är så många regler att hålla reda på nu. Jag är klar, jag fattar. Okej, kommer ni ihåg färgerna nu så kan ni försöka tänka hur jag ska lösa det här. Eller inte. Jag kan bara gå över. Hej, hej, Tom Pam. Maskinen är till och med trasig, så... Åh, här har vi en till hund. Full med determination. Ja, det är väl sant. Okej. Titta här. It's a snow papyrus. It's a lump of snow with the word sans written in red marker. Jag antar att det här är självporträtt. Ska vi se här då. Om jag klarar av det här. Ja, men det gick ju bra. Tiny doghouse. Oof. Det är någon av de här som man kan göra något med, tror jag. Snowpuff. Nej. Eller är det den här? Ja. Oh. Titta. Woof woof. Okej. Okay. It's the greater dog. Kan man prova att locka på den först? He's seeking affection. Prova att pet. Den här ser verkligen farlig ut, men den är väldigt snäll. Musiken är jättemysig. It's so excited! Nu vill jag väl att man ska... Åh, nej. Nu jag missade den. Nu ska vi leka lite med den istället. Now dog is very tired. It rests its head on you. TLC. Så vi ska ignora den. Den kanske inte gillar det. Nej. Dum jag. Vad är TLC?
Är det Pet eller? You still haven't paid it enough. Pet capacity is 40%. Okay, vi fyller på med pet. Ah, tender loving care. Okej, tack. Ja, nu är den nöjd. Då kan vi skona den. Titta vad fin den är. Hejdå. Ska vi över bron här. Ja, vi sans och papyrus igen. Gatloppet. Alla de här prövningarna de utsätter mig för, jag har fått nog. Den i alla fall. Papyrus är övertygad om att det är han som är bäst alltid och oavsett vad. Om en sann står kvar är snäll som vanligt. Jag tror han är min favorit. Blue attacks. Det är om man ska stå still. Det som heter röd ljus fast blått. Welcome to Snowdin. Vi ser om man kan göra någonting här. Ja. Lite, inte så mycket mer information. Ja, har det kommit till en vänlig stad. Den här musiken tycker jag är jättemysig. Och så kan man inte sälja saker. I alla fall inte här. Välkommen tillbaka, 104. Ska vi se, man kan köpa en tough glove eller en manly bandana. Det är, jag tänker mig att den här ser ut som en sån som Hulk Hogan har på sig. Men här kan man köpa en bicycle. Man kan äta den 2 gånger. Och det är som den här, om ni minns de glassarna i Glo, finns de fortfarande? Jag vet inte. Man kan äta, det är 2 glassar i en. Och så har vi en kanelbulle också. Jag tror jag köper kanelbulle. 2 stycken. Nu har jag full inventory också. Character chat. Det här är Papyrus och Sans hemstad där de bor. Eller inte hemstad, de bor här i alla fall. Ska se vad stadens historia är. Ja, det är lite annorlunda grafik. Nu är vi inne i en dialogmeny här. Hos en affärsinnehavare.
så det är lite annorlunda. Okej. Okay. Ja. Ja. Just det. Jag vet inte om det framgick tidigare, men det här spelet utspelar sig i underjorden, för det är där alla monster bor. Efter ett krig med människorna, dit de blev landsförvisade efter att de förlorade det här kriget. Ja, nu går vi härifrån. Hej då. Ska vi se här, vi kan gå in på världshuset. Det här är ett vandrarhem. Vi kan prova att sova här. Nej. You can sleep there for free, okay? Typiskt RPG-skämt. Man sover bara i 2 minuter. Ja, just det. Den här skulle jag inte gå in i. Det här är en genväg för att ta sig till andra sidan stan. Men jag ska inte... Jag ska kolla vad som finns på vägen dit, tänkte jag. Lille Cinnamon. Awful teens tormented a local monster by decorating its tree-like horns. So we started giving that monster presents to make it feel better. Ja, det är väl någon slags förklaring till varför julgranen finns. I den här underjordiska världen. I can tell you're a kid because you're wearing a striped shirt. Ja, det är, vi båda har andra tröjor. That's politics. Same for Grillbiss. No matter where I go, it's the same menu, the same people. Help! I want new drinks and hot guys! We love bones. Does things like spoil. Disgusting. I'd love to try it sometime. Slip onto their butts. Brinnande bartender. Grillbs. Han är en bra förebild. Ja, ah, det var ju det här monstret som satte det där fotografiet på det där fiskespöt. I'm literally gonna make out with a fish. Ah. Lilla hunden. It's playing poker against itself.
attach a leash to me and take me for a walk, please. Okej, okay, går ut härifrån. Åh, oh, vilken fin halsduk. Ja. Okej. Kan inte göra någonting med den. Okej, vi knackar igen. Härliga knackande ljudet. Okej, vi kan inte göra så mycket mer med den här just nu. Ja, här har vi den starka vargen som slänger ner isblock i vattnet. Ja. Där kan vi inte göra någonting än. Ja, biblioteket. Var det library. Ja, det är väl bra tidning. New home. Ja, här kan man läsa lite mer, men jag tänker inte jag ska göra det just nu. Här har vi sans och papyrus brevlådor. Papyrus läser sina brev, men det gör inte sans. Vi kan kolla vad som finns här. Ja, det fanns ingenting i den. Nu går vi in till dem. It's locked. Okej. Okay. Fanns inte så mycket vi kan göra här. Och nu är tätarna dimman här. Kommer det? Nej. Han har ju verkligen inre konflikter utan dess like, Papyrus. Och nu hamnar vi i strid med honom. Och jag älskar den här låten för övrigt, den är så jävla rolig. Okej, okay, vi kan flörta eller förelämpa honom. Jag tror vi provar att flörta med honom lite grann.
I can make spaghetti. I have zero redeeming qualities. Jag provar att jag kan göra spaghetti. Ja, den här striden var ganska lätt. Papyrus is thinking about what to wear for his date. Kan vi kan ta den här utklädningsdräkten. Prova att flirta lite mer. Let's date later. Jag gör inte det lättare för honom. What to cook for his date. Kan möjligtvis vara spaghetti. Seems acting won't escalate this battle. Okej, jag måste göra något annat tydligen. Bone cologne. Okej, nu kommer hans blå attack. Och de blå attackerna är som röda stoppljus fast de är blåa. Står ju bara still. Åh, jag har blivit ett tungt hjärta nu. You're blue now. Okej, och det innebär att jag flörtar med honom igen. Det är bara lite svårare helt enkelt. Men inte mycket svårare. Den här musiken är så jävla rolig. Jag ler bara jag tänker på den ibland faktiskt. Åh, shit, jag klarar mig. Så, klara mig galant. Vad spär jag igen. Så vi still. Nej, oj, där var jag inte redo på alls. Papyrus, head of the royal guard. Han försöker fokusera på sitt uppdrag. Unparalleled spaghettor. Så. Oj, nej, det var slarviga lite grann. Papyrus realizes he doesn't have ears. Jag fortsätter att... Nej, den var dum. Jag är osäker på om det är så här jag ska göra, faktiskt. Jag fortsätter så där en liten stund till i alla fall. Nej, nu måste jag hela mig själv här. Ska vi kunna äta en Cinnabon. Styrsystemet är helt och hållet styrt med piltangenterna för den som undrar. I alla fall de här grejerna.
Nu får ni inte se hur det ser ut om man väl slåss mot någon i med att jag kör så snäll. Specialattack. Ska vi äta lite nice cream. Men här ska nu bara han snackar ju så jävla mycket om sin special attack hela tiden. Okej, nu kommer det snart. Aj då. Äta. Nu kommer specialattacken. Nej. Så har hunden tagit benet. Hon blev ägd av hunden helt enkelt. Hej då. En regular attack. Ska se om jag kan skona honom. Here's an absolutely normal attack. Aj, aj, aj. Skärpning Anton, skärp dig. Nej, kom. Cool. Dude. Oh. Yes. Åh herregud. Lilla benet. Ja, oh, jag är jätterädd för dig. Vad snäll du är. Det är jag som skonar dig. Joho. Jag kommer tyvärr behöva sluta spela om 10 minuter. Så att ni vet om det. Men vi ser hur långt vi kommer på de 10 minuterna. Let's be friends, va? Ja. Jo, jag måste sluta. Det är inte jag som har satt schemat. Men det har varit väldigt roligt att spela det här. Kul att ni har kollat. I've already managed to hit the friend zone. Jag har alltså det här spelet fortsätter en ganska bra bit. Jag kommer inte bli färdig med det här spelet. Det hade jag inte planerat heller. Jag hade försökt spela så långt jag hann, helt enkelt. Om det är svar till KP Crew. Och ja, kul att ni gillade det här. Det är ett jätteroligt spel. Jag rekommenderar alla att skaffa det om ni kan. Det är jättekul och det är värt att spela.
He's a big fuzzy pushover. Being a cool friend. Och ja, Jacob, jag ska se till att sluta någon minut innan klockan slår halv, så att det inte blir några problem. Ja, men jag ser till att avsluta här nu, om några minuter i alla fall, så att ni behöver inte vara oroliga. Ja, man kan ha en date med Papyrus längre fram i spelet om man spelar sina kort rätt. Så hoppas att det är skäl nog för er att spela det här spelet själva. Så där är ungen från Snowdin som vi ser igen, han som också har en randig tröja. Så, den repeterar precis det som den här fisken sa. Jag väljer att spara spelet här i alla fall, så att vi kan avsluta det här nu. Vad kul att så många tyckte att det var kul att se mig spela det här spelet. Jag hoppas att jag kan fortsätta på det någon gång i framtiden och att vi får se helt enkelt om jag väljer att streama det i så fall eller hur jag gör. Men för den som vill så kan ni följa mig på Twitter. Jag heter Transylvanlig. Ja, vi ses väl där helt enkelt. Hoppas att ni haft det kul och vi ses i chatten där jag kommer skriva sen. Hej då!